Anledningen varför jag började köra lastbil var för att jag behövde ett jobb. Jag visste inte vad jag ville göra och jag hade lastbilskortet. Jag fick det via militären. Så då började jag jobba på mjölksidan och körde mjölk. Ja, ungefär 13 år senare är jag fortfarande kvar och jag har gjort i princip allt utom att vara vd på det här företaget. Jag heter Fredrik Hermansson och jobbar på Lindströms Transport och är lastningsansvarig på Hit och dit Kiruna. Vi kör styckegods. Det är allt från EVS-grejer, elektronik och allt däremellan som vi ser till att få upp till Kiruna. Det roliga med det här jobbet är att ingen dag är sig lik egentligen. Det är alltid någonting nytt varje dag. Du får ta det som det kommer och måste kunna anpassa dig efter vad gods som kommer in. Man måste vara ganska klurig och kunna pussla mycket i det här jobbet för att kunna få ihop lassen. Det finns ju som ingen vits att köra det här överhuvudtaget om man inte fyller ekipaget. Så du måste kunna tänka ut och se helheten i lasset före du börjar lasta. För annars får man bara göra om hela tiden och plocka ner och plocka om. Varför jag trivs på Lindströms, det är sammanhållningen mellan kollegorna. Vi har oftast kul. Om man kan skratta och snacka skit med fikarummet och sådär. Om man behöver hjälp ute så kommer oftast någon och hjälper en. Så när man är ute och kör eller ja, så här nere i gropen, om jag behöver hjälp så får jag den hjälp jag behöver. Så ja, därför trivs jag.